Välkommen till Johanneskyrkan i Malmö. I första Petrusbrevet står det: Välsignad är vår Herre Jesu Kristi Gud och Fader. I sin stora barmhärtighet har han fött oss på nytt till ett levande hopp genom Jesu Kristi uppståndelse från de döda. Till ett arv som inte kan förstöras, fläckas eller vissnar, och som väntar på er i himlen. Till dig, Kristus, vänder vi oss i bön om beskydd. Må Kristus beskydda dig idag. Kristus bakom dig och framför dig. Kristus under dig och över dig. Kristus med dig och med mig. Kristus runt omkring dig. Kristus till höger och till vänster. Kristus när du stiger upp på morgonen. Kristus när du lägger dig på kvällen. Kristus i varje hjärta som tänker på dig. Kristus i varje mun som talar om dig. Kristus i varje öga som ser dig. Kristus i varje öra som hör dig. Amen.